Är det så? Ja, det är fint väder idag. Tummen upp här, så du. Lille Mångton. Ja. Ja, nu ska vi kolla här. Är du frisk? Är det Brody? Har du kul, Majsan? Ja, okej då. Ja, yeah, nu ser du jätte... Ja, oh, det är så mycket hår. Ja... Yeah. Vad ska man säga? Nu ska vi ta och gå lite. Vi kan gå vart du vill, Majsan. Vi kan gå dit bort. Är det så? Kan du kolla in i kameran här lite? Ja. Ja, det här var inte så jäkla kul. Ja, vi kan sitta här och ha det trevligt. Ja, så mysigt. Ja, det är du och jag, Majsan. Ska vi gå lite? Ja, vi kan gå lite. Åh, oh, shit. Åh, oh, usch, usch, usch. Åh, oh, jag fick ett kryp i örat. Usch. Ja. Det är inte kul att ha ett kryp i örat, kan jag ju säga. Kom då! Det här gick inte så bra som jag hade trott. Vill du gå lite? Typ 100 år senare. Ja. Men... Tjena allihopa! Woo! Idag så har jag varit med Majsan hela dagen idag. Ja, kolla, vi ska säga hej till dig, kolla! Hon bara, nej, jag tror jag strar alltså. Det. Det är du! Hon bara, nej, jag skiter i dig också alltså. Ja, ja. Det får vara så alltså. Det. Ja, men kolla! Ja, men kolla! Ja! Majsan! Ja, så Majspace. Ja! Men kom då! Oli, oli! Ja, kom! Nej. Det är riktigt sån där. Riktigt smokare. Ja, men vi måste ju vara tillsammans, kolla! Ja, det är din och min dag idag. Ja, så är det. Nej. Nu blev det tråkigt här, ja. Hon vill inte så mycket, men... Det är saksamma. Ja, jag tänkte att det är du och jag, Majsan. Så vi ska lajka lite.
Nu var vi tillbaka igen, nu så ska vi ut igen. Nej, jag spelar. Nej, men hon ligger här så fint, Majsan. Det är så fint. Man kan liksom så här klappa henne så här, fast jag inte ens klappar henne. Som sagt, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den och kommentera gärna, dela den så mycket ni bara kan, så kommer det bli en bättre video nästa vecka. Jag kan redan avslöja att... Oj, det kommer bli kanonbra nästa vecka. Så, ja, det är bara att hålla utkik så syns vi nästa vecka.